Crazy Action. Fem unga män från Stockholm på väg att slå igenom internationellt. Här på en fotosession för en svensk poptidning. Zinni Zan, 20 år och sångare. Gruppens frontman med ett tufft och aggressivt utspel på scen. En envis och målmedveten kille som gillar att repa och tränar hårt för att orka med sin konditionskrävande scenstil. Zinni skriver texter tillsammans med Alex. Freddy Van Gerber, 25, trummis och bandets stora optimist, kan vända den mörkaste motgång till något positivt. En entertainer som älskar flickor och hatar ordet måste. Men han vet att man måste öva för att bli en bra trummis. Sitter därför framför trummorna minst 3 timmar per dag. Chris Lind, gitarr, är 19 år och gruppens yngste medlem. En vass kille som redan lärt sig mycket och har vuxit till en klippa i bandet. Chris spelade tidigare klubbfotboll men valde gitarren och artistlivet eftersom, säger han, det är mera brudar i den svängen. Han älskar att stå på scen och ser kanske mest av alla fram mot den väntande Englandsturné. Alex Tyrone är 21 år och spelar bas. Gruppens store fixare. Anses lite reserverad, men med sina vänner igen närmast snacksalig. Key kallar honom en frenetisk hjärntvättspratare. Älskar att festa och är ofta ute och busar med Zinni. I met you in a doorway, you were waiting for the band. We used to go steady, had my ring on your right hand. So funny how the time goes, when fame is to be found. True love never seems true enough, and fortune's to be found. I said roll, baby, roll, and I roll until I die.